Då, Maria och Maria Jonsson och Johan Nordinge, ni är ju arkivarier här på Riksantikvarieämbetet och är ju också med i projekt URDER som handlar om att tillgängliggöra arkeologisk dokumentation. Ni har fått se många exempel på det och ni har ju mycket kontakt också även i andra sammanhang med uppdragsarkeologin och uppdragsarkeologerna. Så då skulle ni kunna dela er presentation om ni vill. Så lämnar jag över åt er. Då undrar jag vad ni ser för någonting nu. Nu ser det helt rätt ut. Vi ser liksom bara PowerPointen, inte några. Så bra. Vi jobbar ju då, Johan och jag, på Riksantikvarieämbetets arkiv. Och har fått den här punkten god praxis kring digitalt bevarande utifrån ett arkivperspektiv. Och då tänkte vi inte prata liksom specifikt om hur processen ser ut idag för någon specifik typ av leverans eller om URDERs leverans eller om hur det kommer att se ut, utan den är mer principer för digitalt bevarande inom arkivområdet och utifrån ett brett perspektiv, mer en översikt eftersom det är väldigt många på plats idag, olika roller som. Så det är inte liksom någon fördjupning på något sätt. Men däremot så kommer vi att göra några nedslag här och där. En ordningsfråga, Åsa, hur lång tid har vi på oss? Ni har den tiden, som sagt, vi har lite, vi kanske tar en 8 minuters paus och så kan vi alltid justera lite på slutet. Jag har marginaler, men jag har 20 minuter på er. Yes. Ja, en. Någonting som man kan börja med att säga är kanske att berätta om att vi ser ju, eller inom arkivområdet ser man ju på informationen som att den inte, liksom när den arkiveras så är det inte ett slut på informationens livscykel, utan bevarande handlar både om att säkerställa en säker långtidslagring och att informationen både ska kunna gå och nå och användas under en väldigt lång tid framåt. Egentligen är ju evigheten är ju perspektivet vi har framåt i tiden. Och det kan ju illustreras på lite olika sätt. Den här bilden visades som en slags kedja som har några cirkulära moment. Men den skulle kunna vara en cirkel också. Så att när man har arkiverat sig informationen kan ju, när den tillgängliggörs, återanvändas inom forskning eller som kunskapsunderlag eller som användas i beslutsunderlag. Och jag tänkte inte fördjupa mig i de här standarderna, men eftersom förra seminariet ändå nämnde det här kring standarder och att det är viktigt att arbeta med standarder så är det här en slags en översikt över standarder inom arkivområdet. Och då används ju de kan ju både vara styrande eller användas som ett stöd. Och en del är ISO-standarder, en del är mer de facto standarder. Så, och alla är inte framtagna inom arkivområdet men har blivit utbredda inom arkiv. Och standarder för vad då? De kan ju gälla väldigt många olika saker och finnas på olika nivåer. Så att man inom arkiv arbetar med en viss metadatastandard behöver inte alls utesluta att den kan kombineras med andra metadatastandarder. Och de beskriver många olika saker då som arbetssätt eller funktionalitet i system eller metadatascheman och termlistor. Så en ganska central standard är OAIS som nämndes på förmiddagen också av förmiddagens talare. Och den innehåller ju då beskrivningar av funktioner eller funktionsgrupper i ett arkivsystem och är också en informationsmodell för de paket med information som ska lagras och överföras till arkivet. Så finns det standarder för hur själva processen kan gå till mellan de som producerar informationen och mottagande arkivet. Vilka
aktiviteter utförs av vem och vad gör man tillsammans? Och METS är en standard för metadata. Det är metadataschema för paketering och överföring av information som har fått en utbredd användning för arkivsystem. Och då handlar det främst om en struktur och format för att paketera och etikettera information. Själva informationen i sig kan ju följa andra standarder. Och den här OIS-modellen har också fått en teknisk implementation för hur man liksom specifikationer för bevarande metadata. Som är då en del av det här informationspaketet. Som jag nämnde då innan så kan ju då det som ska bevaras innehålla filer och de kan följa särskilda standarder eller krav på filformat. Och det gäller även den metadata som beskriver informationen, att det kan ju vara till exempel Dublin Core eller mods eller inbäddad metadata i bildfiler eller arkivbeskrivningar och beskrivningar av personer och organisationer som skapar informationen. En princip som också då finns beskriven i en standard är mottagandefasen eller leveransfasen i en leveransprocess. En viktig princip är att det sker en kontakt mellan det mottagande arkivet och de kallas för producenter, då, de som skapar och levererar den information som ska arkiveras. Och varför behöver man det? För att det är ofta ett förarbete som behöver göras för att sätta upp en leveransprocess och att säkerställa att informationen tas om hand om på ett bra sätt. Det brukar man dokumentera så kallad leveransöverenskommelse eller leveranskontrakt. Och en leverans kan ju se väldigt olika ut. Idag har vi ju sett hur det kan se ut för arkeologisk dokumentation. Men den kan ju också finnas många olika typer av arkeologisk dokumentation och med olika förutsättningar. Så att sätta upp en helt ny leveransprocess för en ny person som ska leverera en helt ny typ av information. Det kan vara ett arbete. Sen är det ju kanske mindre arbete om man levererar löpande efter en färdiguppsatt process för samma typ av leverans. Som exempelvis då de rapporter och fyndlistor som laddas upp genom Fornregg behöver man ju inte ha speciellt mycket kontakt med mottagaren innan man skickar. För det är redan gjort en gång. Sen finns det ju olika engångsleveranser av olika karaktär där man kanske behöver göra en del utredningsarbete. Som är urda då med Intrasys databaser från UV. Där vi gör en stor leverans i efterhand. Och varför behöver man då ställa krav på leveranserna? Kraven på det digitala materialet blir ofta en bedömningsfråga från fall till fall. Om man jämför kanske med analogt material så finns det, är det ju väldigt många olika omständigheter som kan göra att det finns olika tekniska förutsättningar, tekniska lösningar som ställer olika krav på datat beroende på vad man har valt för system eller vad informationen innehåller. Hur leveransen kan gå till och vilka standarder man följer. Men också kan det vara en bedömningsfråga i hur innehållet är tänkt att användas. Om det krävs särskilda filformat eller särskilda söktermer. Så därför kan det vara svårt att sätta, alltså att de generella krav som går att sätta upp räcker inte alltid hela vägen fram till leverans. Utan de behöver ofta specificeras ner på en ganska detaljerad nivå. Och ska ta upp några exempel på till exempel metadata. Jag vet inte hur tydligt det syns, men det här är ju när man registrerar in en rapport via Fornregg till Forndoc. Och här behöver ju inte användaren se så mycket av det som finns i bakgrunden, utan bara de
metadatafält som är relevanta för att fylla i för hand. Vilket underlättar ju väldigt mycket för den som levererar in. Men det här kan vara samma vy, fast när en arkivarie ska göra en batchimport och har då istället ett Excel-ark som ska fyllas i. Och då behöver ju, om man ska lämna in via den här metoden, så behöver ju kraven se annorlunda ut. Det måste vara kolumner och de ska heta på ett visst sätt. Eller om XML ska användas, då det är oftast då när maskin till maskin ska prata. Och även om man då använder samma typ av metod via XML, så kan ju den specifikationen, de här har helt olika struktur. Så då behöver man ju anpassa sig till det schema som används i just det arkivet. Och det här, så här ser det oftast ut på bakgrunden även om man använder de andra två metoderna. Och ett exempel på varför man behöver tänka på bevarandet redan från start, vilket också nämndes på förmiddagen. Det är ju att man behöver ha mer långtidsperspektiv redan från början, och därför är det bra att ha att det finns till exempel att det skulle finnas riktlinjer eller att det är möjlighet att kontakta mottagande arkiv. Att när man väljer vissa filformat så kan det göra att det kan ju hindra att informationen används på vissa sätt som man hade velat använda den. Till exempel en tabell i en PDF-fil är inte samma sak som en PDF i ett Excel-dokument. Ett filformat kan ju också leda till att informationen förstörs om det är så att man komprimerar filen varje gång den sparas, så kommer innehållet sakta att förstöras också. Eller om att välja ett format där man inte kan konvertera ifrån, så att då blir också en informationsförlust. En annan sak som är bra att tänka på är att ordning och kontext är viktigt för att kunna förstå informationen i efterhand. Och inte minst för att kunna söka i den. Men om man då kanske bara hanterar några filer och dokument, så är det kanske inte så mycket att tänka på. Men efter ett tag så byggs det ju på ganska lätt. Det är därför vi pratar så mycket om metadata och hur viktigt det är. Finns det inte alltid möjlighet att om man då bara jobbar med filer och dokument, att påföra metadata i någon separat databas. Men det finns en del saker som man kan tänka på för att skapa förutsättningar för att informationen ska kunna gå och förstås i efterhand. Och det är till exempel fildöpning. Att döpa filer till vettiga saker som beskriver vad innehållet är. Att hålla en ordning när filerna eller datat börjar växa, till exempel genom en katalogstruktur också med en förklarande namn. Och att skilja mellan vad som är utkast och underlag och arbetsmaterial och det som är färdiga versioner. Sånt kan vara väldigt svårt att avgöra i efterhand. Det vill säga att man ska rensa bort det som ska sparas. Och det är ju den som skapar informationen som har bäst möjlighet och kunskap om att bedöma vad som är relevant att spara eller inte. Oftast då medan informationen är aktuell. Och att bedöma vad som hör ihop och inte hör ihop. Och tänkte bara visa ett exempel på hur det faktiskt kan se ut i en filkatalog. De här filerna låg alla i samma katalog tillsammans med 251 andra filer. Och tänk att en kollega lämnar den här katalogen till dig och du ska se till att den blir arkiverad. Vad handlar det här om? Ska allt det här sparas? Går de här filformaterna ens att öppna? Man ser ju här till exempel att de heter saker som gör att man inte förstår vad de handlar om angående hejsan.
Eller bara .doc, den har inte ens något namn liksom. Och filformaten, vissa är ju okända kanske för de flesta .mlm. Men om man väl då tittar i den här MLM och tänker sig att den kanske bara öppnar en textediterare, så är det ju, ser man ju att även om informationen var begriplig då och gick att öppna, så behöver den kanske konverteras före den blir föråldrad. Och skulle det här dokumentet ens sparas, det är liksom en header från en e-postkonversation, och i övrigt är dokumentet tomt. Sen kan även att formatet är känt och väl använt nu. Det här var 2006.doc. Det är väl Word. Den går inte att tolka längre i Word. Så det låter kanske som självklarheter, men den här man behöver inte titta längre än sig själv eller sin egen närtid för att hitta sådana här exempel. Och om vi då pratar om, nämnt om konvertering och kanske att vi inte vill ha informationsförlust, så är en annan god praxis att säkerställa att informationens äkthet eller autenticitet och integritet, och det är att den är vad den utger sig för att vara, vilket styrks av uppgifter om när den skapades och vem som skapar den, och att det här är sånt som kan bekräftas, spåras bakåt. Och integritet är ju då att informationen inte har förvanskats på något sätt, vilket är ett steg i att styrka att den är äkta. Det här är ju kopplat till att bevara liksom den ursprungliga ordningen och kunna spåra proveniensen. Och att kontexten är väldigt viktigt, och att man ska bryta relationen till saker som hör ihop. Och i de fall då man faktiskt måste göra efterbearbetningar för att informationen ska gå att spara då som konvertering eller migrering, så måste de här dokumenteras för att kunna garantera att informationen fortfarande är äkta och hel och inte förvanskad på något sätt. Och där lämnar jag över till Johan. Ja, och som Maria liksom var inne på här i början på presentationen, så varför sparar vi på det här? Jo, det är ju för att det ska användas, och det utgår ju från liksom livscykelperspektivet på informationen, att den skapas för att kunna återanvändas och att vara användbar för att sedan skapa ny information. Och det här måste vi ta hänsyn till redan, som det här är också liksom en spin på mycket av vad Maria pratade om. Men att det vi måste ta hänsyn till användningen redan när informationen skapas, för att skapa rätt förutsättningar och för att användbarheten ska bli så bra som möjligt. Och då måste vi redan då tänka på vilken den tilltänkta målgruppen är, som är tänkt att använda den information som vi arkiverar. För den blir avgörande för vilken typ av metadata som krävs för att beskriva informationen. Också kanske filformat. Att den är till exempel så kan det ju vara så att det finns vissa filformat som är mer använt av en bransch eller av vissa typer av användare än andra. Men det styr ju också vilka typer av system vi har för att hämta ut informationen, men också hur den går att söka i. Så det vi måste ställa, de frågor man måste ställa sig när man arkiverar en information, är ju vem är det som ska använda den? Förstår slutanvändaren informationen? I det här liksom lite mardrömsexemplet som Maria visade upp, då kanske ingen av oss förstår, men det kan ju också vara situationer där vi beskriver informationen på ett sätt som egentligen inte förstås av en bransch eller av vissa användare, men av andra. Men det kan ju vara användare som egentligen inte har nytta av den här informationen. Den är allt för generell till exempel, eller allt för specifik. Så en utgångspunkt är att vi måste ta reda på hur informationen används idag. Därför det är en utgångspunkt i att förstå hur den används imorgon. Därför det är ju som Maria också tog upp. Vi har ju det liksom evighetsperspektivet någonstans med oss. Den information vi bevarar är ju tänkt att finnas kvar så länge det bara är möjligt. Och då måste vi fundera på, är informationen går den att använda idag?
kan vi förstå och använda den imorgon om 5 år, om 50 år eller om 100 år? Kan jag bläddra nu, Maria? Kanske jag kan. Kan du bläddra till nästa sida? Händer det något? Eller har du tagit kontrollen? Nu är vi på rätt sida, nästa sida här. Och som sagt, det är det här livscykelperspektivet. Och här till höger här så kan du se en tabell bara. Och den är ju svår att förstå utan att vi har en kontext. Det är någon slags objekt-ID. Men vad är det för ID och hur relaterar den till någonting? Och vad är det för referens till ID? Utan att förstå den kontexten så är ju inte den här informationen användbar. Även om den skulle vara arkiverad så skulle ju det vara svårt för en användare att kunna återanvända informationen igen. Och för att informationen ska kunna vara användbar måste vi också då tänka på att i själva informationen undvika exempelvis förkortningar. Använda enhetsangivelse att förklara vad är det för några siffror och saker vi pratar om. Jag tror att Åsa tog upp det i förra seminariet. Är det liksom liter eller gram eller vad är det vi hänvisar till när vi gör en tabell? Men också en sak som skapar stor användbarhet är att hänvisa till terminologier, auktoriteter och vokabulärer. Det var ju paradoxalt dessen det hänvisar till exempel till att man använder Gettys vokabulär och det går ju att använda andra sådana typer för att göra informationen mer användbar. Och en utgångspunkt där när man själv skapar informationen, det är väl att gå till sig själv. Förstår jag själv informationen? För ibland kan det ju vara så att man själv går tillbaka till samma dokument och förstår inte vad man pratar om. Nu kan du byta, tack. Och det här är ett exempel som för att liksom belysa det här. Och det här är direkt ur URDAR-materialet då, för Intrasys. Och det här är en tabell över RAE-nummer, alltså lämningsnumret, det gamla lämningsnumret. Och så här kan det då se ut i de olika, varje rad här, det är ju liksom 3 kolumner, är ju hur RAE-numret är beskrivet i olika Intrasys-databaser. Och det här är ju väldigt svårt att söka i. Hur ska vi kunna söka mellan de här olika databaserna för att kunna hitta en enhetlighet när vi har haft olika metoder för att beskriva RAE-numret. Ni kan ju se allt mellan att man har skrivit RAE först och sen skrivit en siffra till att man inte har skrivit en siffra till att man har skrivit rakt streck eller komma eller kolon mellan. Och ibland har man skrivit ut socknens namn och ibland har man inte gjort det. Och det här skapar såklart svårigheter att söka mellan de här, att förstå informationen. Byt. Och det här är också ett annat exempel som ni alla säkert känner till, eller ni vet ju att ni känner till, och det är ju såklart att i Sverige så finns det ju flera socknar med samma namn. Och för oss på Riksantikvarieämbetets arkiv är ju sockenindelningen en viktig sätt att ha varit ett viktigt sätt att identifiera handlingar från 1800-talets slut och fram till idag, vilket gör att de är ofta avgörande. Men hur gör vi när det finns flera socknar som heter Berg i Sverige? Hur ska vi veta vilken, om det står bara Berg i en handling, hur ska vi veta vilken av socknarna den avger? Och det är därför vi till exempel här då i fält 2, kolumn 2 här har en kod för varje socken, en sockenkod. För att identifiera att det är just den socknen. Och du kan ju också konstatera att det är också, vad är det för typ av socken? Det här är ju en ATAR-socken kallar vi dem, men det är ju, utgår ju från de socknar som fanns egentligen när materialet arkiverades på hos oss på Riksantikvarieämbetet. Men det finns ju också andra typer av sockenindelningar idag. För det är ju en rörlig liksom, geografisk, det är ju ingen exakt geografisk rörlig gräns. Liksom. Så att det här skapar ju också utmaningar kring vad är det för socker vi pratar om egentligen. Nu kan du byta. Och det här är ett exempel ur det fysiska materialet som också är aktuellt om vi ska digitisera äldre material. Det är ju till exempel, vi ska beskriva ett diarienummer. Det här är ju Riksantikvarieämbetets diarienummer som har stämplats på olika handlingar hos oss. Och där kan man ju också bara se vilken olika typer av former av hur den kan se ut. Och för att vi ska få informationen bli användbar på ett digitalt sätt så behöver det här göras enhetligt. Så då måste vi ta de här olika typer av stämplarna och olika sätt att skriva oss och hitta en sätt att beskriva dem på ett och samma sätt. Nu byt. Ja. Och en annan viktig aspekt av det här är ju för användbarhet är att informationen klassas. Och vad menar man med klassas? Jo, det innebär att vi beskriver hur materialet kan användas här och nu. Och det är viktigt för att överhuvudtaget kunna tillgängliggöra materialet för en publik direkt idag. Men det är också viktigt för att veta hur vi kan använda det framåt. Och då pratar vi om saker som upphovsrätt,
dataskydd, alltså personlig integritet, GDPR, men också rikets säkerhet. Alltså vad är det, finns det material här som vi inte kan släppa för att det till exempel är skyddsobjekt? Och en fråga som har varit väldigt aktuell som jag också vet, jag antar att ni vet också, det är lagen om skydd för geografisk information. Här till höger så ser vi en flygbild som förvaras här på Riksantikvarieämbetets arkiv. Och det är ju till exempel just sådana här bilder är väldigt känsliga, därför på de här kan det finnas just information av militära anläggningar och liknande. Och därför måste ju de godkännas idag av Lantmäteriet för att kunna publiceras till exempel. Men det handlar ju också om att det kan finnas just av upphovsrätten är ju också viktig, och det blir ju, det är därför det är oftast det så att vi idag kräver att de rapporter som levereras in till Riksantikvarieämbetet ska, att man måste godkänna vilken typ av en användningslicens för att till exempel då inom det här Creative Commons-systemet som heter Creative Commons by law. Och ju, det är ju en licens som säger att man får använda materialet om man uppger vem det är som har skapat den. Och det skapar en ökad användbarhet därför man vet hur man kan använda den. Och i vissa fall så är det så att information som inte alls har någon uppgift om upphovsrätten alls är väldigt oklar. Det kan till och med vara, det är ju ännu bättre att det i alla fall står att det är upphovsrätt i materialet så att säga. Ja, där, här har vi några liksom avslutande tips, eller för att avsluta diskussionen här så finns det några liksom tips för att titta vidare om ni går tillbaka till den här presentationen. Och det Digisam har som samordnar kulturarvet för ett antal statliga kulturarvsinstitutioner har skrivit en vägledning kring digitalt bevarande som är väldigt bra ingång. Så det är lite det som Maria och jag pratade om. Det finns liksom lite utökad form, så vill man lära sig mer kan man titta i den. Den är väldigt tillgänglig. Det är också så att vi nämner här att Riksarkivet är de som idag skriver, som i Sverige skriver föreskrifter för digitalt bevarande, och de utger ju olika rafsar, olika föreskrifter för hur man ska hantera digital information idag. Annars så tipsar vi också om att ADS har en väldigt bra sida där de också beskriver väldigt mycket bra, ganska lättförståeligt hur man hanterar olika typer av format och så utifrån en arkeologisk kontext. Och i världen generellt så är det så att Library of Congress i USA är de som i många fall är de som vägleder mycket om digitalt bevarande och digitalisering och allt möjligt på kulturarvsområdet. Så någonstans man ska börja söka information så är det stället som de flesta i hela världen nästan börjar på. Så det är tips på länkar. Så avslutar jag med det.